Efter flera fina höstdagar så verkar det nu som att höstrusket är på väg in. Ulrika, hur ser det ut i landet? Ja, det här är ju en bild som visar hur vi har det med temperaturfördelningen här under morgontimmarna. Och vi har ju ett avlångt land. Vi har inte ens 10 grader i söder, så nu börjar den här sommarluften försvinna allt mer och mer. Eller man kallar det för sommar, meteorologiskt sett. Men det har ju inte varit så varmt egentligen. Men i norr, riktigt kallt. Och den här bilden avslöjar egentligen vart vi har klart väder. Där det är tvåsiffriga minusgrader. Nikkaluokta har varit ner mot -17,6 vid vägs ände. Väster om Kiruna på väg in mot Kebnekaise där. Och det är ju ganska kallt. Jag tror att det är säsongslägsta till och med. Men det skulle kanske vara bra mycket lägre här längre söderut i Norrland. Där vi har bara någon enstaka minusgrad. Men där har vi ett molntäcke som bäddar in och dämpar kylan och utstrålningen. Ja, det ser ändå ut som det börjar bli ganska kallt över hela landet. Och det finns snö på vissa ställen. Ja, det gör det. Till och med så att vintern är i antågande. Det här är hur vi har det med årstidsfördelningen. Man kan ana att det fortfarande är, som jag pratade om här innan, det är faktiskt sommar, en station. Väldigt, väldigt, väldigt lite. Ja, det är en liten, liten puff kvar. Men sen är det hösttemperaturer, där det har varit sommar tidigare. Höst i en stor del av landet, vintertemperaturer och det här mörka är vinter. Och från och med ikväll, när vi kan summera dagens temperaturer, så har det här fältet över mellersta och norra Norrland svängt om till mörkblått. Det vill säga att då har vintern kommit i en stor del av Norrland. När kan man räkna med att ta sig ner till landet? Ja, ibland kommer inte vintern alls. Höst brukar komma i stort sett över hela landet. Men vintern brukar sällan anlända till alla stationer. Vissa kuststationer i södra Sverige får aldrig vinter. Utan de kan istället sen svänga om från den 15 februari till vår. För det kan ju inte vara höst hela året heller. Torne älv fryser till. Det här ser ju väldigt kallt ut. Väldigt vackert också. Ja, rimfrost i träden. Lite öppet är den, men man ser ändå att det börjar flaka till sig lite grann och frysa på. Och här är också en fantastiskt vacker bild med näckrosbladen. Det är lite längre norrut i Tornedalen bara. Men i kontrast då så har vi fortfarande de här fina färgerna i Småland bland annat. Och fina landskap också här. Lite närmare västkusten. Här ser man verkligen det här som du sa. Det ser liksom nästan lite sensommar, höst och vinter i samma land. Ja, det är, precis. Det skulle kunna ha varit lite tidigare på året än vad det är. Men det vi ska också ta jakt av nu idag och imorgon är att den här kalluften finns i norr och så kommer det in nederbörd. Det är att det kan bli besvärligt på vägarna här i stråk från norra Värmland och vidare upp mot Jämtland. Det är alltså här som snön räknas komma? Ja. När kan vi tänka oss att den kommer? 5-10 centimeter lär det dyka upp. Och det börjar nu snöa över västligaste Dalarna, norra Värmland. Men sen sett fram till imorgon bitti så är de här mängderna som det handlar om. Och då är det ju upp mot en dryg decimeter. Det kommer flera impulser. Dels har vi en första idag som kommer in här. Sen kommer det in ett till lågtryck här bakom mig som kanske inte ser så mycket av. Men det fyller på sen och trycker in ännu mer regn här i söder. Och regnet övergår också till snöfall i norr. Men förskjuter även gränsen sen till imorgon längre norrut för vart det övergått till snö. Här ser vi också att det är lite halkvarning. Ja, alltså, snö är ju det är ett glatt material kan man säga. När det landar på vägen så man får ju ingen riktigt fäste i det. Och lägger sig på många snöflingor på varandra, då blir det ju halt. Samtidigt så man ska vara försiktig nu och SMHI varnar ju för 10 snöfall fram till 10 november räknar också SMHI för att det är tidigt. Och sen som jag sa då till imorgon så rör sig det här snöfallet norrut, det kommer in mer regn som trycker på och blir riktigt blåsigt längs hela ostkusten också. Så att imorgon kommer det regna på tvärsen och på tvären. Sist och där roligt kanske att gå ut med ett paraply som blåser sönder. Det ser väldigt ruskigt. Det är lite snö, det är lite regn, det är lite halvsol men ändå låga temperaturer. Yes. Kommer det hålla i sig så här? Det blir lite mildare men kalluften är på gång. Men jag ska säga också det att sen väl det här regnet tas in över Finland. Där varnar man för att det kommer att bli väldigt halt på vägarna från och imorgon kväll. För då möter du på den här kalluften som vi har där borta, borta över Ryssland. Vi försöker få in lite impulser med varmluft här, men se kallluften rör sig söderut under helgen. Och sen när vi går in i nästa vecka när vi har höstlov för många så har vi en väldig kamp här. Dels kallluften har tagit sig bra långt ner söderut över ner mot Grekland och så vidare. Och så har vi också den här riktiga varmluften. Den här kan vi hoppas på kanske kommer en sista svung. Men... Ja, men det här blir som en torktumme, det kan bli vad som helst. Det kan bli ett riktigt oväder.
möjligtvis också. Men det är intressant. Det är väldigt svårt att sia om vädret närmaste veckan. För det är både varmt och kallt i våra närheter. Ja, som sagt, det kan hända vad som helst här mellan varmluft och kallluft. Men det kan alltså bli snö på sina håll i landet. Så se till att ta på en extra tröja och jacka och njuta av det här höstrusket.